Det här, mitt ämne, valde jag säga att det här är då om hur det egentligen är forskning som förändrar liv och sjukvård. Och vi sitter ju mitt i Karolinska universitetssjukhusets dess aula. Och vi är föremål för väldigt mycket omorganisationer, kan jag säga. En del är säkert lite bättre. Och men så säger vi samtidigt, vad som egentligen förändrar sjukvården är naturligtvis kunskapsförbättring och forskning. Det är det som förändrar sjukvården mer än någonting annat. Det är det som vi gör, och vi gör det väldigt mycket här. Och det här är ett sätt att se på var vi är någonstans. Vi är ju i mitten på det här stora huset där uppe på Nansvarts aula. Varför jag har ritat in det här är att i den ena ringen här uppe till lite längre upp till höger, den röda ringen, det är reumatologiska kliniken. Det är där vi träffar våra patienter och där vi också försöker förstå varför en viss patient drabbas av en viss sjukdom och vi gör våra terapier. Men samtidigt då, den andra ringen till vänster, det är det forskningsbyggnad som vi kallar för Centrum för molekylär medicin. Och förra poängen är att vi, just det här forskningsbyggnaden och vårt forskningscentrum gör att vi har möjlighet att både vara kliniker och bedriva forskning med den nya biomedicinska kunskap som kommer. Och den här bilden är lite grann överlappande vad Elnas hade, men Centrum för molekylär medicin skapades alltså faktiskt ungefär 15 år sedan av den dåvarande sjukhusdirektören Jan Lindsten. Och skälet var precis det att man såg att här äger rum framför våra ögon en revolution inom biomedicinen. Vi vet alla att vi kan förstå våra gener, hur de beskriver vilka vi är. Det har varit ungefär 10 år sedan vi började förstå det för första gången, och vi kan koda oss själva och vi kan se hur vi är uppbyggda. Och därmed kan man också förstå sjukdomar mycket mer. Jag ska gå in i detta lite mera. Så att få denna molekylära och biomedicinska revolution att tjäna sjukdomsförståelse och utveckling av terapier, det är vad det här går ut på. Och då finansierades uppbyggnaden med stora donationer i den tiden. Vi fick faktiskt in ungefär 90 miljoner från Wallenbergstiftelsen. Reumatikerförbundet gav en stor donation som gjorde det möjligt att börja bygga upp detta. Vi är ungefär 500 personer, forskare och forskarstuderande, som arbetar tillsammans. Och det är fokus då på vissa av de stora folksjukdomarna. Och sen finns det systercentrum som är Cancercentrum Karolinska, som har ungefär samma uppbyggnad. Och vi är nog knutna till Karolinska institutet och som kliniskt verksamma är också verksamma på Karolinska sjukhuset. Det här är då, eftersom vi nu är i Nanna Svarts aula, så måste jag tvungen att visa en bild på henne. Hon var då på ett sätt min och andra professorers företrädare. Hon var den första kvinnliga professorn i medicin. Ja, förresten, första kvinnliga professor vid svenskt universitet överhuvudtaget. Och det var nu ungefär 20 år tills den nummer två kom. Från 1939 och fram till slutet på 50-talet. Hon var faktiskt väldigt aktiv i forskningen fram till 80-talet. Minst den är väg en bit över 90-årsåldern. Så att hon var rätt kraftfull. Hon var också den som faktiskt uppfann en av de... Det är egentligen den enda läkemedel som vi har kvar sedan 40-talet, som är sarazopyrin, som vi fortfarande använder. Det var en annan svart som uppfann det läkemedlet. I alla fall, vid den tiden och fram till 70-talet, så det man kunde göra vid ledgångsreumatism, det var inte mycket. Man visste att om man höll sig i stillhet och i extrema fall så gipsade man den arm eller den ben som man hade mest ledinflammation i. Och då blev det bättre. Dessvärre blev det sämre när man tog bort gipset. Man kunde inte göra särskilt mycket. Utan man kunde ge bra omvårdnad, man kunde hjälpa till med handikapp, man kunde utforma hjälpmedel och mycket annat. Och det har då skett fantastisk förändring där. Och att i den typen av terapier som har kommit igenom till idag har gjort att
ingen med ledgångsreumatism ska, som diagnostiseras idag, ska egentligen behöva ha särskilt mycket ledförstörelse. Man har fortfarande inflammation, trötthet och en rad andra problem. Men det är väldigt mycket bättre. Men fortfarande botar vi inte detta. Så jag ska berätta lite grann om av vilken väg har vi gått till att få komma till dit vi är idag. Men vi har en väldigt snabb utveckling. Så vi hoppas att vi ska gå mot att faktiskt bota de här sjukdomarna. Vi vet inte när, men vi är rätt säkra på att det går. Och det är den resan som jag ska försöka berätta om. Så det är egentligen då att man kan förändra patienters liv och göra människor som aldrig får detta på lite olika sätt. Det är då att, och sen ska jag säga att om idag så är det så att också Svensk reumatologisk forskning har väldigt stora möjligheter att göra någonting, för att vi har en väldigt aktiv forskning i detta område också internationellt sett. Och vi vill ha mycket samarbete. Och det gynnas, en av våra stora fördelar i det här landet är att vi kan samarbeta väldigt mycket med patienter som medverkar i forskningen mycket mer än i många andra länder. Så att hur ska man då förändra verkligheten? Egentligen finns det tre stora traditioner. Den som vi mest tänker på, det är den molekylära vägen. Vi hittar nya läkemedel och det är vad vi alla håller på med. Och jag tror att de flesta tänker bara på det när vi tänker på den forskning vi gör. Men det är också då att vi forskar väldigt mycket på hur ska vi använda de läkemedel redan finns på ett mycket smartare och bättre sätt än vad vi gör idag. Det är också en viktig del. Och sen så då naturligtvis, varför uppkommer sjukdomen? Och försöka förstå, ja, vad är det för mekanismer i vår omgivning, livsstil tillsammans med arv som gör att vi har sjukdomen, så vi kan förebygga den. Och då så tänkte jag börja med den tredje. Och se vad kan man göra där med forskning. Och då så ska jag ta min idol i forskningen. Det var nämligen min föreläsare, var 70-talet detta, i Uppsala. Han var professor i socialmedicin, Ragnar Berfenstam. Han har räddat fler liv, barnliv, än någon annan läkare i Sverige, tror jag. Han tog nämligen reda på varför. Vad var det de flesta barn som i övrigt var friska dog av i Sverige på 50-talet? Det var olycksfall. Det var bokhyllor som ramlade över dem. Det var kastruller som välte över och skollade dem. Det var styren som hamnade i mjälten och så vidare. Han gick och tog reda på detta, gjorde en typ av register på barnmottagningarna och tog reda på varför det hände detta. Och så kartlade detta i stor detalj. Och så nöjde han sig inte med det. Utan då gick han till försäkringsbolagen och till IKEA och till alla spistillverkarna och såg till att det blev tippskydd. Och de där skruvarna som man sätter på väggen innan man sätter upp en IKEA-bokhylla, det är Ragnar Berfenstams förtjänst. Och också de här styrorna som gör att man inte får hål i mjälten när ungarna körde körde diket. Va? Så att då halverades mängden dödliga barnolycksfall i Sverige jämfört med grannländerna på några få ord. Fantastiska effekter. Och det är någonting som vi lär oss av, att vi då ska försöka ta reda på varför får man sjukdomarna. Det kanske verkar oerhört enkelt, men det görs alldeles för lite forskning om sådant. Men vi har möjligheter, alldeles unika möjligheter i Sverige att göra sånt. Så låt oss se vad vi kan göra. Och då är det så här att i Sverige så kan vi bygga upp, vi kallar det för register. Det låter hemskt tråkigt och registrerande. Men det är egentligen precis vad Ragnar gjorde. Det vill säga man försöker ta reda på, tillsammans med patienten så frågar man, vad hände innan du fick din sjukdom? Och sen så försöker man, vet vi att det är samverkan mellan vad man har varit med om i sitt liv och de gener man har. Och det är klart att om man frågar patienter som vi har gjort då, vi har frågat 4 000 patienter nästan som vi har varit på mottagningar både här och andra delar av Sverige. Vad hände innan du fick din ledgångsreumatism? För att försöka komma fram till detta. Och då så sa nästan alla, det vanligaste svaret var, jag hade ett väldigt stressperiod. Eller det var kvinnorna som mest sa så. Och männen sa ofta, jag hade det här arbetet som var så fysiskt tungt. Och för att då veta om det verkligen var stressen så måste man ju fråga en likartad grupp med individer som är samma ålder, samma kön, uppvuxna i samma kommun, samma frågor.
Och det visade sig att om man gjorde det, då var det faktiskt ingen skillnad egentligen på stresspåverkan. För att stress är en del av vårt liv. Men om det råkar hända före debut av sjukdomen så är det lätt att man hänvisar till det. Men däremot så vissa andra saker som jag ska komma fram till. Och det här var då ett sätt som vi kan göra i Sverige tack vare våra register. Och som liknar Ragnar Werfenstams sätt. Vi tog reda på varför får man de här, vad föregår de här sjukdomarna. Ja. Och varför kom vi fram till då? Ja, vi kom fram till att rökning var den största risken. Det var lite känt förut men inte särskilt mycket alls. Vissa typer av andra omgivningsfaktorer, stendamm, oljedimmor, en del yrkesfaktorer. Vi såg också att dietens effekt finns men inte tillnärmelsevis i närheten av rökningen. Det var inte farligt att dricka måttligt med alkohol. Det var till och med lite bra om man tar det riktigt måttligt. Det finns vissa andra faror med alkoholbruk, men det var inte farligt. Så alla laster är inte lika dåliga. Träning är väldigt bra. Fysisk träning motverkar. Och då så kunde man till och med säga att vi kunde uppskatta hur stor betydelse har rökningen. Och det var helt ny information. Det visar sig att 20% av all sjuklighet i reumatoid artrit skulle inte uppkommit om ingen hade rökt. Och om man då har vissa typer av arvsanlag som ger risk för RA så skulle mer än hälften av de individer som har de arvsanlagen inte fått sin RA, sin ledgångsreumatism, om man inte hade rökt. Och det har ju en omedelbar konsekvens naturligtvis för att och dessutom har vi sett att effekten av den terapi man ger, det må vara bara lite den första terapin vi ger som ibland är en cellhämmare som heter metotrexat eller de nya terapierna som blockerar speciella signalmolekyler, TNF-blockerare kallar dem. De har bara kanske hälften så stor effekt om man röker som man inte röker. Och det var alldeles ny information som vi fick fram genom den typen av forskning som vi kunde göra här. Och då så kan man säga att den som kommer då till oss och vill ha en ny behandling, då måste vi nu, tack vare den här forskningen, kan vi säga att du får dubbelt så bra effekt av behandlingen om du slutar röka. Ja, men ofta frågar jag också den individ som kommer till oss, och det i snitt är det en 55-årig kvinna som är den vanligaste patienten som kommer till oss. Ja, vad kan jag göra nu för att min dotter inte ska få den här sjukdomen som jag har? Och då är svaret ganska enkelt, för att här är en samverkan mellan gener och omgivning. Det absolut bästa rådet man kan ge, rök aldrig om du har en, ja, rök aldrig överhuvudtaget. Men särskilt inte om du har reumatism i släkten och inte vill ha reumatism. Och det är då ett råd som vi då kan ge till våra patienter tack vare den här typen av forskning. Så att det är då att om man då kan se sjukdomsutvecklingen som det är någonting som händer över tid. Någonting händer långt innan man får sin sjukdom. Och sen så kan man så småningom få leddestruktion. Och det översta där, det illustrerar lite grann de celler som finns och de vita blodkroppar som orsakar det här. Och pilen är tidsförlopp. Men det visar bara att vi har möjlighet att förebygga om vi gör detta på rätt sätt. Och till exempel ta bort rökning. Tradition nummer två. Det är ju då att hur ska vi bäst använda de behandlingar som redan finns och använda dem på ett smartare sätt och använda dem så att samhället har råd att betala. Och då är det väldigt spännande, för att när jag började med och blev reumatolog på 80-talet då var det som sagt inte mycket man kunde göra, och det var också en specialitet, tror jag gällde IVA här också, att det var inte många som var intresserade av det. Och det ansågs vara en grå och tråkig verksamhet. Dessutom var det oerhört billig, för vi hade inga läkemedel eller några pengar på. Så att vid den tiden kostade kanske all läkemedelsbehandling vid ledgångsreumatism, trots att det då, den risken att få den sjukdom under alla åren, ungefär drygt 2% av oss kommer någon gång i vårt liv att få ledgångsreumatism. Den är ungefär 0,7% av alla svenskar har det. Men 2% ungefär risken att någon av oss ska någonsin få det.
Och ungefär 100 miljoner lades ner på det. Det har vuxit under de senaste 10 åren till 2 miljarder. Tack vare att vi har fått nya läkemedel men som också kostar väldigt mycket pengar. Och då är det naturligtvis nödvändigt för att vi då inte ska tömma landstingens budget att vi använder de läkemedel på väldigt mycket klokare sätt. Och det arbetar vi med kontinuerligt. Så att vad vi har i princip det är att vi tänker oss nu igen, det här är ett annat sätt att räkna på, att visa med en grafisk illustration vad som händer. Så vi tror att när man får sjukdomen, först händer det någonting mellan gener och omgivning. Och sen får man väl kalla för autoimmunitet. Immunsystemet börjar reagera mot den egna kroppen, men det händer ingenting ännu. Och därefter får patienten symptom som vi, vare sig patienten eller vi som doktor vet riktigt vad det är för någonting. Man känner sig trött, olustig, kanske får ont i lederna, men det är inte tydligt. Och sen därefter så kommer man upp och får kliniska symptom, man får sin diagnos. Patienten sätter naturligtvis diagnosen tidigare att någonting inte är bra. Och sen så småningom kommer vi in i bilden och kan göra en bättre, mer exakt diagnos. Och sen så om vi inte gör någonting då blir det en kronisk sjukdom. Vad vi kan göra idag är då att vi kan via en rad terapier få ner detta så att man är där några blir helt friska, känner sig helt friska. Många blir väldigt mycket bättre men känner sig inte helt friska. Och några blir dessvärre inte mycket bättre alls. Så att här är vi. Och det är vi tack vare. Det här är också en illustration som visar var vi har kommit. Det är också med under så är det då att man röker och andra saker. Och så småningom får man en immunreaktion och så får man då sin sjukdom. Över strecket är då de vita blodkroppar som vi nu lär oss hur de fungerar och vilka signalmolekyler det är. Och de här fyrkanterna är anti-TNF, anti-IL-1, anti-IL-6, anti-BCR, anti-T-cell. Det är de terapier som vi kallar Enbrel, Remicade, Humira, Orencia och så vidare. Som vi då har fått fram under de senaste 10 åren. Som går in på väldigt distinkta platser i immunsystemet och bryter väldigt mycket av dessa immunreaktioner. Men som inte heller allmänt botar sjukdomen men ger en fantastisk effekt jämfört med vad jag hade tidigare. Och då naturligtvis vårt stora fördel är att vi får allt flera möjligheter att gå in på olika platser och påverka olika molekyler i immunsystemet. Vårt problem är att vi vet inte exakt vilken patient som har bäst nytta av vad från början. Och det är där vi forskar. Men det här har i alla fall gjort att det blivit väldigt mycket bättre. Men samtidigt så är det en fantastisk utveckling som äger rum inom reumatologin. Och jag vet också att på 80-talet så fick jag ofta frågan, till exempel i fora som dessa, av varför görs så lite forskning och är det inga läkemedelsföretag som är intresserade. Nu är det väldigt många läkemedelsföretag och väldigt många forskare som är intresserade, vilket är väldigt bra. Så det här visar bara att de uppskattning av hur många läkemedel det är som under uttestning för reumatoid artrit. Och då har man olika faser av det, sådana som kan vara bra preklinik, som börjar testas hos människor men ännu inte har visat effekt, det är fas 1. Och fas 2 där man prövar på några patienter, det är alltså mer än 60 läkemedel som under ganska avancerad prövning. Och i fas 3 det är då jättestora studier där man är ganska nära att få komma till användning och det är mer än 10. Så det är en fantastisk utveckling. Men då måste vi också forska på när ska man ha vad, i vilken ordning och så vidare. Och det arbetar vi mycket med. Så frågor är då hur ska vi använda de här läkemedlen på allra bästa sätt, hur ska vi ha råd? Eller som Reumatikerförbundet ofta formulerar det då, har vi råd att inte ha råd då? Då har vi någonting som vi då är väldigt stolta över i Sverige och det är att vi följer upp patienter både med ledgångsreumatism och andra reumatiska sjukdomar väldigt noggrant. Den av er som har varit på vår klinik eller på andra kliniker vet att vi har en rad både elektroniska modeller och andra som vi fyller i och ser exakt vad som händer. Och det är det som gör att vi kan följa upp, dokumentera hur det går för patienterna. Och det är någonting som vi använder väldigt mycket i våra internationella samverkansformer. Så att i princip är det så här det går till att en patient kan komma till oss i väntrummet eller för den delen hemma nu för tiden fylla i
Hur mår jag? Vad kan jag göra? Har jag ont? Har jag inte ont? Hur ser min sjukdom ut? Och sen så kan man då visa upp det när man träffar läkaren till höger. Ja, hur ser det ut? Hur har sjukdomen utvecklats över tid? Och sen så gör vi så kallade register igen då, där vi kan följa upp patienterna väldigt noggrant. Och då kan vi med hjälp av den forskningen se noga vad det är som händer. Och det är en svensk modell och visar hur det går för individen. Visar också om det finns biverkningar av läkemedel. Och det visar intäkter och kostnader för sjukdomen. Och vi brukar då, det är en kollega från Falun som har sagt det här, utan spaning, ingen aning. Som för att vi ska ta reda på vad det är som sker. Och det här är en av de saker som har skett nu, om vi ska se på de goda effekter jag har gjort hittills. Det här är frekvensen av ledkirurgi. Ersättning av, i det här fallet, höfter. På basen av efter reumatisk reumatoid artrit. Visar att andelen operationer med ersättning av ledprotes har gått ner så drastiskt från att vara 10% av alla operationer tidigare till att nu vara mellan 1-2% tack vare de läkemedel som vi då använder. Det här är sjukskrivning. Och det är inte lika bra, men det visar att det gör nytta, men visar att vi inte är framme. Det här visar hur många dagar per år som en individ som så småningom vid den här brytpunkten där uppe kommer att få en antireumatterapi är sjukskriven. Här visar att det är drastiskt under åren, i de här 5 åren före den här gruppen av individer fick sin terapi. Råkar vara första gången vi fick tillgång till de här nya terapierna, det var år 2000. Det här var antalet sjukskrivningsdagar innan den tidpunkten. Och sen så, när man började behandla, då bröts den utvecklingen. Men det gick inte ner, den bröts. Och det här visar bara hur det såg ut några år senare. Då var det långsammare ökning men och det bröts, men fortfarande många sjukskrivningsdagar innan. Och den kurvorna längst ner är vad som hände motsvarande gamla individer i befolkningen. Så att vi har gjort fantastiskt mycket med hjälp av de här terapierna. Och jag ska inte gå in i de forskningsprogram som vi har naturligtvis, där vi följer upp de som är hos oss, de patienter som är. Vi tar mycket blodprov. Det är de som analyseras på Centrum för molekylär medicin. Vi försöker förstå, kan man då hitta blodprov som talar om vilken patient ska ha det läkemedlet, vilken patient ska ha det och vilken patient ska ha det. Vilken patient har biverkningar av det läkemedlet ska istället ha det. Det är precis den typen av forskning vi gör. Och i praktiken har vi då ett system hos oss där några av våra medarbetare, Eva sitter där borta, går över till kliniken från Centrum för molekylär medicin 3-4 gånger om dagen, samlar upp prover från våra sjuksköterskor, tar upp det till laboratoriet, gör avancerade analyser för att vi då ska kunna se vilka i framtiden, vilka patienter ska ha vilken av dessa nya terapier när. Som naturligtvis då bra för patienten, spara pengar åt landstinget naturligtvis, så att fler har råd med för de här terapierna. Men fortfarande så har vi ju inte botat den sjukdomen. Och då så kommer vi till att samma kurva igen. Att om man nu tänker sig att man går där från början, man har någon typ av immunreaktion som skulle kunna bidra till sjukdomen. Man har inte märkt den. Och sen börjar man få de här ospecifika symptomen. Man blir trött, man får ont, man vet inte vad det är för någonting. Och då ska vi kunna ta blodprov och se vad det är någonting som är på gång. Och det är där som morgondagens behandlingspil kommer in. Just där innan man har fått någon ledförstörelse. Då ska vi då med hjälp av förståelse av vilka celler är det som har satt igång det här felaktiga immunreaktionen. Då ska vi kunna se precis vad som är på gång och bryta det. Det är ju naturligtvis drömmen för oss alla som håller på med sådana här sjukdomar. Och då är frågan, är det möjligt? Och då måste man då samverka inom forskningen. Och i vårt fall samverkar vi mycket med dem som håller på med djurexperiment eller försök. Och då råkar det vara så att vi människor, och därför den delen mössen som är väldigt lika oss, är så komplicerade så finns det inte en chans att förstå hur vi är uppbyggda, hur vi fungerar, att göra en datorsimulering eller att göra en vävnadskultur. Det finns inte en möjlighet. Det är bara hybris
att tro att vi skulle kunna vara så listiga. Utan man måste förstå hur en annan organism som är lika oss, som ljusen är lika oss till 98% eller något sånt där. Så att då kan vi då pröva hur är det nu med möss med reumatism. För det finns olika musstammar som har eller ges experimentellt sjukdom som liknar människans ledgångsreumatism. Och det här visar bara 5 olika sätt att få sjukdomen. Som liknar hos mössen väldigt mycket det som finns hos människan. Lite lindrigare, men i princip samma. Och då är det minst 5 olika sätt som finns för en mus att få artrit. Och vi säger ju att det finns minst 5 olika sätt för en människa att få artrit också. Och poängen är nu att alla de här mössen kan vi bota. Inte bara bromsa, utan faktiskt bota. Men vi måste veta precis vilken sjukdomsvariant är det hos vilken mus. För då kan vi bota den musen. Och poängen är naturligtvis här att det finns många människor också. Och att här finns det olika varianter av ledgångsreumatism. På samma sätt som det kommer att finnas flera varianter av SLE som Iva kommer att prata om strax. Och då ser det så att kan vi lära oss vilka varianter det är hos olika individer. Då kan vi gå in väldigt exakt. Och tror vi, eftersom det går att bota musen, så finns det inga som helst skäl att tro att det inte skulle gå att bota människan. Bara vi förstår detta tillräckligt väl. Och då vet vi att hos musen är det, om man har en viss genetisk variant och råkar ut för en viss omgivningsfaktor, eller att forskaren ger en viss typ av stimulus eller spruta, då får den musen reumatism. Men en annan mus, det är en helt annan kombination av omgivning och gen. Så vi måste ta reda på det hos människor. Och då så vet vi då att vi måste titta på gener och vi måste titta på då vad vi kallar den individualiserade medicinen. Och det här är en lite krånglig bild, men säger bara att vi har en biologisk revolution och en av sakerna är att vi har lärt oss nu hur vårt arvsanlag fungerar. Vi kan läsa hela arvsanlag, vi kan se vilka skillnader det finns mellan olika individer som bestämmer om vi har den här mottagligheten för en viss sjukdom eller inte. Och vi kan framställa läkemedel, proteiner som då i princip påminner om alla de proteiner som vi har i kroppen. Fantastiska möjligheter som finns. Bara frågan vad ska användas när? Och då är det också med de genetiska olikheterna att vi har ju som art utvecklats för att vara olika varandra. Om inte vore olika varandra skulle vi inte sitta här. För att av våra förfäder så var det ju vissa som överlevde digröden och andra som överlevde malarian och andra som överlevde en annan pest och så vidare. Och det var alltid några som dog undan. Och det var alltid vissa gener som gav skydd. Så vi som sitter här har alla överlevt tidigare infektioner tack vare att vi har en genetisk variant som ger starkt immunsvar mot vissa infektioner. Men olika är vi alla. Så att skulle en stor epidemi med HIV komma innan man kunde diagnostisera den så skulle att några ha överlevt av oss, inte så många, men tillräckligt många för att människosläktet skulle fortsätta. Och det innebär att här finns genetiska olikheter som är väldigt bra. Men då är det också att dessa genetiska olikheter ger att inte bara har vissa av oss väldigt goda möjligheter att försvara oss mot den ena eller andra infektionen. Men det är också risk att vi får den ena eller andra immunreaktionen mot eget och får den här sjukdomen. Så att det finns olika gener. Men det finns inte dåliga gener och bra gener. Det finns olika gener. Och de av oss som har risk, till exempel jag har alla typer av arvsanlag som gör att man kan få reumatoid artrit. Och då har jag förmodligen ett bra skydd mot vissa infektioner. Och så är det. Och då måste vi ta reda på det. Och då kan man då leta efter detta. Och då är det naturligtvis så att leta efter vilka gener som ger upphov till en viss typ av immunreaktion som ger upphov till sjukdom. Det är som en nål i en höstack. Men vi har precis sedan 5 år tillbaka har vi tekniker för att leta efter nålen i höstacken. Och det innebär att man kan då titta, det här är en hopplös bild. Men den visar, ska egentligen visa att vi tittar här på 300 000 genvarianter. Och se efter vilken exakt ledvariant är det som förekommer, genvariant är det som förekommer hos individer som har risk för ledgångsreumatism jämfört med andra. Och då ser man en stor topp i mitten.
Och det är den speciella genen som är en av dessa 300 000 som ger risk att få ledningsreumatism. Och sen finns det några andra som också bidrar till detta. Och då måste vi förstå hur de fungerar. Och då så är det, säger vi, det sa Ernast när du började, det samverkar med gener och omgivning som ger det. I det här fallet så sa jag redan nu att rökning är en riskfaktor. Och det här är en vetenskaplig bild som visar att om man då inte har någon risk alls, genrisk alls, och inte röker, då säger man att risken är 1, det är liksom den blåa stapeln till vänster längst ner. Om man då har den, inte har den genrisken, och om man röker den röda stapeln längst till vänster, upp där den röda, då kan man röka hur mycket man vill nästan om man har den genvarianten. Men man får inte reumatism i alla fall, man får annat. Och om man då har en variant av den här genen från mamma eller pappa, då ökar risken till ungefär det dubbla om man inte röker, men till det fyrdubbla eller femdubbla om man röker. Om man har den här riskgenen både från mamma och pappa, då ökar risken om man inte röker till 4, men risken ökar 20 gånger om man röker. Det vi kallar för gen-omgivningsfaktorinteraktion. Och det är en enorm risk att få reumatism om man både har gener och röker. Så det är skälet till att man ska avråda dottern till de som har sjukdom för att röka särskilt. Men det här ger också, och det här visar också, det här är en annan variant av reumatoid artrit. Det här är de så kallade seronegativa, jag ska inte gå in i detalj, det är 40% som har den här varianten. Där är helt andra faktorer bestämmer. Man får inte seronegativ artrit vare sig av rökning eller av den här genen. Det är någonting annat som vi inte förstår så väl nu. Och då kan man då rita upp den här typen av krånglig bild som då på nedersidan visar att vi faktiskt nu börjar förstå i detalj vilka celler och molekyler som driver just de här varianterna av ledgångsreumatism. Och vi vet att rökning och andra saker kan förändra molekyler i lungan. Sen får man en immunreaktion som kan attackera leden där i mitten. Och sen så kan man, om man inte stör detta, utveckla sjukdomen. Så varför är detta bra då? Ja, av flera olika skäl. En är då att om man har en mus igen då och vet precis vad det är för de här cellulära immunreaktioner som orsakar sjukdomen, då kan man faktiskt vaccinera den musen mot artrit. Det här visar ett experiment som min kollega Richard Holmdahl, som också arbetar på Karolinska, har gjort. Och där har han gjort denna stapeln som går upp där. Det visar hur stor mycket ledinflammation man har. De som är där uppe, det visar det. Den svartprickiga linjen längst ner visar att man inte får någon ledinflammation alls om man är vaccinerad på ett väldigt speciellt sätt. Det är alltså inte broms utan det är bot. Och naturligtvis är vad vi hoppas på, det är att då förstå immunreaktionerna vid ledinflammation och de olika varianterna tillräckligt väl. Så att vi då kan, då så är det att man kan i princip vaccinera om man vet tillräckligt mycket. Och det här visar den sista bilden då på att vad vi kan göra, det är att om man då kan förstå hur det här sker, då kan vi då på engelska då göra en prevention. Man kan sluta röka och man kan börja träna och man kan eventuellt ändra kosten lite grann. Men rökning är det viktigaste och träning är det näst viktigaste. Sen kan man då behandla redan nu väldigt tidigt, som jag inte gick in på, man mycket tidigare än förut, tack vare att man kan förstå de olika varianterna av sjukdom. Och sen kan man då där uppe, man kan behandla med många olika läkemedel som vi har. Och sen så kan man naturligtvis också förhindra komplikationer och få bättre terapisvar. I första hand genom att igen sluta röka eller att träna och så vidare. Och vad vi hoppas på inom tid som, jag vet inte om det är 10 år eller om det är 30 år. Men någonstans där i den tidsmarginalen är jag helt övertygad om att vi kommer att finna någon typ av mycket, mycket bättre botande terapier som vaccinationsprotokoll. Och det är precis sånt som vi forskare håller på med och som vi håller på med på CMM. Och CMM är ett fantastiskt forskningsmiljö med de 500 forskarna som finns där. Och vi byter med varandra hela tiden och jag kan säga att det är en fantastisk internationell miljö. Vi har 20 nationaliteter representerade bara på vårt laboratorium. Och ungdomar från precis hela världen söker sig till oss för att arbeta med den här typen av frågor. Och det är naturligtvis ett privilegium att få arbeta med sånt. Roligt att få berätta för er också. Tack så mycket.